fattar jag ju spelet liksom. Nu är det ju skitlätt. Ja, det blir det här. Vi fixar den här sista nu. Sätter ihop den så vi har i alla fall två världar avklarade. Så ska jag... För jag är ganska trött nu så jag ska gå och lägga mig typ. Men ja, så det har varit en liten tråkig let's play där. Eller ja, inte vet jag om den är tråkig att kolla på. Se hur smart jag är. Såna indiespel. Det är sjukt snygg alltså, oj. Bakgrund de har gjort, alltså den är ju galet snygg. Jag hinner inte den här, alltså. Oj. Så jag äter upp kaninerna. Alltså, man, de har blommor på. Oj, det gick fort. Jag är så rädd. Det är lätt värt 20 kronor här, 24 eller något sånt där. 2 euro, kanske 20 kronor. Fett värt. Visste att det skulle bli en sommarrea. Oj. Ah. Nej men. Här kan vi bygga upp då. Nice. Yes, achievement unlocked. So world 3. Tycker konstigt för vart är world 1 liksom. Kan man hoppa på 3, vad händer då? Oj shit, man kan ju boosta sönder. Lair. Nej, säg inte att man måste döda bossen igen, för det orkar inte. Helt seriöst. Nej, det måste man väl inte. I så fall är spelet... Nej! Oh, jävlar vad rädd jag blev! Oh, shit alltså! Det är ju värre än Resident Evil alltså! Ja... Läskigare än Resident Evil var det. Välkommen tillbaka. Jag var tvungen att klippa bort den där delen för att... Jag fick slut på utrymme på datorn, så det enda jag gjorde var att klara igenom bossen där och sen så sprang jag bara ut hit, sen när jag inte spelade mer. Så idag tänkte jag fortsätta spela Braid med Humpuff. Här är värld 4 då. Vi har klarat värld 3 och värld 2. Helt fina tavlor. Ja. Så nu kör vi, värld 4. Håll i hattarna, så kör vi. Ja. Okej. Ja, ni som... vill läsa det här, gör det, annars kan ni bara hoppa fram några sekunder på filmen. Nu kommer jag bort mig här. Ja, den där kottkungen alltså. Skrämde ihjäl mig, jag trodde jag skulle dö alltså. Fick hjärtattack nästan, ögonen flög ut nästan. Ja, jag tror det stod... Tim wanked då out of his door. Okej. Då kör vi. The pit. Nej, vad är det här? Nej, det här är inte ens möjligt. Oj. Kom inte ens så. Vad är det här? Okej. Men svårt. Men åh, jag är inte dum i huvudet. Kan faktiskt braid nu. Den då, såg ni den?
här, Jumpman. Jag såg inte om det var någonting. Ser ni någon extra grej här eller? Kan man hoppa upp och kolla här? Okej. Det var inte så svårt. Jag måste kolla banan. Kolla, det är Donkey Kong där uppe. Det är Donkey Kong. Cool bana. Ben. Wade! Nej, det gick fasen inte. Va? Ja, men man borde ju kunna äga, kolla här. Nej, shit alltså, den är timad på sådär. Nej, det här alltså, de har byggt det för bra det här spelet. Oh, ja, men det är säkert någonting man ska gå vidare, bananer i pyjamas. Eller man ska göra något sånt. Du, den där då. Den var ju inte rättvis. Något sånt här typ. Nej, jag är så dum. Det går inte att ta den där nu. Kolla, den där är helt synkad. Okej. Okay. Oj, shit. Oh, där dog jag. Men. Ja, men. Oh, snabbt går inte de här då. Där är en nyckel. Nu måste jag tänka. Jag tänker inte använda den där nyckeln än. Aldrig i livet. Oh, ser ni den där spacingen? Kan jag klicka? Vända mig höger. Kom igen då. Lite höger. Dindo! Och sen hopp. Oh, där är jag. En pusselbit. Kolla, coolt. Okej, det är en grön nyckel där. Jag kan ju få den där. Men... Vart är det fler nycklar? Vad har de tänkt nu? Alltså jag blir så ledsen. Okej, jag tar den här nyckeln. Skitsamma. Kan få en pusselbit. Somehow. Jag tror nästan man ska öppna den till vänster. Men jag vet inte varför. För jag kan ju ändå inte göra någonting. Eller? Kanske nu. Oj, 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 inte så fort. Nej. Tycker inte om det här spelet. Okej. Men det är 100% det. Nej, vad elakt spel det här är, alltså. Vad en fake dörr, liksom. Hur ska man veta det här? Ja, vänta nu. Om vi går ut ur den här dörren här borta, då kommer ju spelet ändras. Nej, men. Så. Då måste ju banan ändras, eller? Är jag helt skadad? Jag ser inte att den sparas. Amen. Den sparas säkert. Okej, i alla fall. Nu har vi en nyckel här. Nej.
Nej, banan. Spara. Eller? Jo, jag är rätt under den där kotten där uppe. Jag kan inte studsa på någon, för de är ju... Han dog. Vänta. Nu är det nyckel. Men alltså det här spelet. Shit, alltså, jag blir så ledsen. Jag blir lika ledsen som Braid. Men va? Jag är ju så kass, alltså. Det är inte ens möjligt. Varför kunde jag hoppa flera gånger på den där innan? Varför kunde någon berätta för den?